Här på Skokloster slott hänger runt 1000 målningar av olika slag, de allra flesta porträtt. Om några av dessa människöden ska vi berätta i den här serien inlägg om slottets par. Nu är det dags att möta Nils och Karl. På väggen i gula förmaket hänger byggherreparet Carl Gustav Wrangel och Anna Margareta von Haugwitz. Eller ja, i varje fall deras porträtt. Och på väggen intill hittar man en målning av deras svärson Nils Brahe. Och på samma vägg även en av hans svärson Carl Bonde. De ser fridfulla och lugna ut. Men vad dessa bägge herrar var med om sent på kvällen den 22 oktober 1679 var allt annat än lugnt och fridfullt. De är på väg med båt från Skokloster till Stockholm och vädret drar ihop sig till storm. Molnen jagar över himlen och vågorna vräker mot fartygssidan. Seglen står spända som trumskinn. Strax utanför Jörvens slott händer det som inte får hända. Skeppet går på grund. I ett grymt väder, berättar ett ögonvittne. I mörkret och kylan är det med nöd och näppe Nils och Karl halvdöda lyckas rädda sig i land. Och hur det gick för besättningen kan vi bara gissa. 5 månader senare gifte sig Karl med Nils dotter Eleonora, som alltså nästan blev änka innan hon ens blev fru. Både Nils Brahe och Karl Bonde levde ytterligare 20 år innan de dog samma år 1699, åldersskillnaden till trots. Men man kan tänka sig att de efter den här händelsen sedan alltid passerade Jörvel med tankfulla miner. Även Eleonora Brahes porträtt hittas i gula förmaket. Be guiden peka ut dem alla tre nästa gång du går en visning.